idag. Och det är den 6 december. Nummer 6 ska vi alltså leta efter här bakom. Är ni beredda? Då kör vi på 1, 2 och 3. Jobbat. Det där var jobbigt. Men nu är det äntligen dags att öppna dagens lucka. Pycklarna Annika. Ska vi se vad pysselkompisen har hittat på idag. Om det är så här grejer som rullar ut eller vad. Låg still idag. Lite snögubbar. Och jag följer jag fort. Och papper. Ett annat pynt. De här fina. Glittriga. De är ännu glittrigare. Jag vet inte om jag brukar få så här mycket klistermärken. Det kan brukar vara lite snål när han ger till mig. Jag tror att det är tänkt att det är dags att göra julkort igen. Och då kanske man behöver ha några pennor också. Nu har jag fått röda och gröna pennor och kritor. För att det räcker så. Okej. Ni kanske har någonting annat hemma som ni vill använda. Här ska man börja pynta någonting på framsidan här då. Kan man göra utan mina där då? Rita någonting här. Lite band där. Sätta dem där kanske som små lampor i olika färger. Pillrigt varje gång här. En blå också. Och en lila finns det också. Kanske kan sätta något andra hållet också. Det var så många med här. Så, någonting med snögubbarna ska vi ha med. Nu kan vi få bo där nere då. Ta en till här. Min snögubbe heter Leif. Nej, de får ha julklappen här emellan sig. Det är så små snöflingor här. Ingen var ju fin. Här var en sån ängel med vingar. Såg en annan lucka så var man inte helt säker på om änglar har vingar eller inte. Den här kan vi flyga runt lite grann här ovanför snögubbarna. Så någonting. Sen brukar man ju skriva någon julhälsning i kortet. Kan man ju bara skriva
god jul. Eller också kan man skriva någonting mer. En stor julkram till en fantastisk vän. Eller en... man önskar någon en fridfull jul. Det finns lite olika julhälsningar. Jag skriver nog god jul. Nu ska vi se här då. Man ska skriva det med stora bokstäver eller små bokstäver. God jul. Sen måste man ju bestämma vem som ska ha kortet. Man ska skicka det till eller ge det till. Sen får man väl skriva att det är för mig då. I alla fall. Önskar Annika. Jag får nog fundera på vem jag ska skicka kortet till. Nej. Ja, jag får tänka en stund på det. Har du gjort något? Är du med? Jajamän. Du var så tyst idag. Du lyssnar inte så bra. Men du har gjort ett julkort. Får jag titta? Vill du visa upp det? Fick du stjärnor? Jag fick också en stjärna faktiskt. Och hjärtan och... Ja, jag blev jättenöjd med den. Där ser det ut. Får man se vem det är till eller är det hemligt? Ja, okej. Men säg inget. Jaha. Det kanske är lite hemligt. Ja, så att fyra blir överraskad. Jag ska inte avslöja allt. Det var... Till en av pysselkompisens bästa vänner. Kan jag avslöja? Bra jobbat. Men jag fick en liten lapp till här. En sån. Vad ska jag göra med den? Det vet jag inte riktigt. Jag vet väldigt lite för att jag har ett julkort då. Jag gör en dekorativ ram runt här. Okej. Okay. Jag vet inte om det blir dekorativt, men jag målar lite rött runt. Är det bra? Mm. Och de här kritorna är ganska bra. Ja, jag kör ett varv med den gröna också. Är det bra? Ja. Det duger. Sen då, jag tar... röd och så skriver god jul. Uppe här då. Okej, vi skriver god jul igen. Och så tar jag den gröna pennan och så skriver jag pysselkompis. Okej. Det är så långt, det får knappast pass. Och det var precis. Och sen tar jag den röda och så skriver jag önskar. Okej. Vi ska där på slutet också. Och sen den gröna igen och så skriver jag... Ja, jag skriver mitt namn där, Annika. Nu ska vi se om jag gjorde rätt här då. Så. Vad ska jag göra med den här nu då? Ja, du kan sätta den på det jättestora paketet som du vill ge mig. Jaha. För det är ju jul. Okej. Oj. Nu ska jag sätta den här på julklappen som jag ska fixa till pysselkompis. Så att... jag printade väl lite. Fick ju lite klistermärken kvar så att jag kan ju sätta ett litet glittrigt hjärta här uppe då. Och... jag kan ta en liten, jag har en sån liten stjärna i den stora stjärnan här. Det var lite fiffigt. Så att... så ett julkort. Och sen så måste jag då fixa en julklapp här tydligen. Till min kompis där. Så att det är väl bäst att jag kilar iväg och gör det då. Jag har glömt.